säkert. Tågen på nedläggningshotade banan Borås-Varberg kan nu rulla ohotade igen. Banans närmaste framtid är säkrad och idag var det dags för något av återinvigning. Fortsatt ockupation. Ja, faktiskt pågår en ockupation i den här idyllen. Det är vårdhemmet Alefors i Alingsås som nu ockuperas på åttonde veckan av tidigare patienter. Och hur gick det för den ruvande andhonan här i TV-huset? Det och en hel del annat som hänt under vårt sommaruppehåll ska ni få veta i en summering. God afton och välkomna tillbaka till Västnytt. Vi startar om för en ny säsong igen. Och vi börjar med att konstatera att vid ett väpnat rån mot Sparbanken i Ullared i morse blev bytet över 1 miljon kronor. Även skottlossning förekom när en av kunderna flydde ut ur banken. Turligt nog blev ingen människa skadad av kulan som gick från en bank och in i en angränsande bank faktiskt. Kvart över nio klev de båda maskerade och beväpnade männen in på Sparbanken här i Ullared. Personalen höll just på att räkna helgkassan från GKs varuhus. Rånarna var beväpnade med en sådan här automatkarbin, AK-4, ett mycket kraftigt vapen som används av försvaret bland annat. När en av kunderna rusade ut ur banken öppnade rånarna eld med vapnet. Kulan gick rakt in i en angränsande bank men utan att skada någon. Inne i Sparbanken har polisen också hittat ammunition till vapnet. Ammunition som rånarna tappade. När de flydde hade de med sig en säck med drygt 1 miljon kronor i kontanter. Det kan röra sig om mer eftersom pengarna inte hann räknas innan rånet. Polisen har ännu inga direkta spår efter rånarna. Flyktbilen, en blå Volvo, har man ännu inte hittat och man vet inte heller varifrån vapnet kommer. Tillbaka till en lugnare verklighet. Det var lite av återinvigning idag av den över 100 år gamla järnvägen mellan Borås och Varberg. Efter att ha varit nedläggningshotad är nu banan överförd till riksnätet och väl förankrad i SJs tidtabell igen. Järnvägens oroliga framtid fram till en fördubbling av trafiken knöt förstås också Älvsborgstrafikens ordförande an till, där han hälsade välkommen i Kina idag. Under många år så har persontrafiken på järnvägen Borås-Varberg, den så kallade Viskadalsbanan, diskuterats. Turerna i ärendet har varit många och stundtals tror jag uppfattat att det var fler på skrivborden än vad det var på spåren. Det var gott om lokala politiker och andra berörda när specialtåget skulle gå från Borås ner till invigningen på Kinna station. Efter drygt 100 år var alltså den gamla järnvägen föremål för något av en återinvigning efter att ha skakats av nedläggningsrykten de senaste 10 åren. Nu blir det istället dubbelt så många turer mellan Borås och Varberg, dessutom en helt ny lokal förbindelse mellan Borås och Skene. Den här nästan unika utvecklingen för en hotad järnväg var något nytt även för kommunikationsministern. Som alla vet, och inte minst i den här kretsen, så har järnvägsdebatten under många år handlat väldigt mycket om nedläggningar, om trafikindragningar, om försämrade tidtabeller och om försenade tåg. Nu var ju den här banan dödsdömd för bara några år sedan. Vad är det som har hänt? Är det en ny trafikpolitik eller hur ska man karakterisera det här? Det var delvis en ny trafikpolitik, men samtidigt tror jag man ska säga att det är då de lokala intressenterna här i Älvsborgstrafiken och i SJ som har satt sig ner och prövat om de kan åstadkomma en bra kombination. Och det har väl gett det här resultatet. Är det så att det är Marks kommun som har kanske allra mest nytta av den här banan? Ja, det tror jag att det är. Inte minst tack vare att vi har ju mycket arbetspendling och resande överhuvudtaget. Men vi ska ju inte glömma bort att den fyller ju också en viktig del i det lite större sammanhanget, regionalt. Både norrut och söderut. Men för Marks kommun så är det verkligen betydelsefullt. Är du inte orolig för att det här inte kommer att lyckas? För det är ändå ett litet vågspel hur mycket folk kommer att utnyttja den här banan. Det är klart att en viss chanstagning måste det ju ligga. Men vill man nå någonting så måste man ju våga satsa. Och det är ju det som är så glädjande, att vi har fått med oss alla övriga parter och ställt upp på detta. Jag tror att med uppslutning och marknadsföring och så vidare så är inte risken stor. Det är inte bara mellan Borås och Varberg som Älvsborgstrafiken och SJ gör nya satsningar. Tågtrafiken mellan Herrljunga och Lidköping blir också tätare från och med idag.
Och dessutom invigdes idag Dalslänningen, den nya busslinje som ska ersätta tågtrafiken mellan Bengtsfors och Mellerud. Det var ett kraftigt åsknedslag som vållade det stora elavbrottet i mellersta Bohuslän och delar av Göta Älvdalen igår kväll. Först i eftermiddag lyckades Vattenfall spåra platsen i ett otillgängligt skogsområde mellan Ödsmål och Stenungsund där blixten slagit ner i 7 ledningsstolpar. Avbrottet varade nära 5 timmar. Elförsörjningen har nu ordnats med provisoriska kopplingar fram till att reparationsarbetet kommer igång imorgon. Det är inte bara Västnytt som startar om idag, även skolorna gör det. Och i Hagaskolan i Göteborg skedde detta i flera bemärkelser. Göteborgs äldsta skola återinvigdes och den blir stans modernaste skola med undervisning enligt senaste modell, alltså utan årskurser. Lågstadieelever från både ettan, tvåan och trean läser tillsammans och dessutom med förskolebarn som också använder samma lokaler. Det låter som en B-skola, men det är det egentligen inte. Men nog liknar det en byskola, trots att den ligger mitt i stan. Ockupationen av vård- och vilohemmet Alefors i Alingsås är nu inne på 8:e veckan och inget tyder på att den ska avbrytas. Det säger de för detta patienter vid hemmet som fortsätter att hålla ställningarna. Men beslutet att lägga ner hemmet står fast i en förändrad syn på rehabilitering som ligger bakom, säger ansvariga Göteborgspolitiker. Det är en underbar plats där vård- och vilohemmet Alefors ligger. Träden dignar av frukt och de lätt och tillfälligt deprimerade patienterna. De erbjuds en härlig miljö. Men Alefors upphörde i och med semestern den 1 juli i år. Men det gillade inte patienterna. De ockuperade byggnaderna och det har man hållit på med nu i 7 veckor. Ja, vi kommer att fortsätta tills... Tills de sjukvårdsverkningen kommer att tala om för oss vad... Ja, vi vill riva upp beslutet för att det går. Jag tycker det är väldigt orättvist. Det är en diskriminering på kvinnor. Måste man vara missbrukare för att få hjälp om man är kvinna? Jag hoppas att jag får lite beslutet. Och att vi får ha det här kvar. Det är ju det jag lever på. Detta som är här, det är min medicin. Och jag hade alltså inte suttit här idag om inte Alefors hade funnits. Men ockupationen kommer inte att leda till någon förändring. Det politiska beslutet var enhälligt och som underlag för sitt beslut ligger den förändrade synen på behandlingshem av just den här typen. Patienter, de ska inte isoleras i såna här idyller utan integreras i samhället. Det är så man ser på vården numera. Marstrandsverken har fått en beställning på ett mer än 90 meter långt skrov till ett fiskefartyg. Orden kommer från ett norskt rederi, men skrovet ska levereras till ett fiskerederi på Irland. Bygget ska vara klart till våren. Kalkningen av försurade sjöar i Göteborgs och Bohus län har uppenbarligen gett resultat. Det visar en sammanställning som Länsstyrelsen och Fiskenämnden har gjort. 1980 var nära hälften av sjöarna i länet försurade, men en ny undersökning visar nu att bara 1 av 5 sjöar är försurad. Förbättringen får helt tillskrivas den kalkning som ägt rum, menar undersökarna. Ja, vi har alltså haft ett uppehåll i Västnytt under sommaren, men det är inte sagt att det inte har hänt något i Västsverige. Under den här tiden, vi har försökt göra en liten summering av något av det som har hänt under sommaren. Makarna Najanov, som länge och troget demonstrerat utanför Sovjets generalkonsulat i Göteborg för att deras son skulle få utresetillstånd, fick lön för mödan i sommar. Sonen Alfred fick återförenas med sina föräldrar. Det här är vid ankomsten till Göteborgs central och det var 20 år sedan de senast sågs. I Strömstad har sommaren gått i köernas tecken till följd av strejken bland de anställda i norska vinmonopolet. Köerna till systemet i Strömstad började långt före öppningsdags varje dag. Försäljningen har fördubblats och systemet i Strömstad har tvingats låna personal från andra håll i landet för att klara försäljningen. Och den norska tullen har också haft det jobbigt. Men detta är 3 brännvin. Och så har det brännvin där. Ja, men det är ju mycket mer än kvoten.
Borås kommun gjorde inte fel när man genomförde en rad fastighetsaffärer förra året och i början av detta år. Bland annat gällde det köpet av Rydboholmsbolaget. Affärerna överklagades av KDS-aren Björn Wallöv, men i sommar har kammarrätten slagit fast att fastighetsköpen var lagliga. Ännu en rättsaffär avslutades under sommaren. Den uppmärksammade affären med rötslammet från Ryaverket kom till förlikning. Lars Widerström, som gått i konkurs sedan han använt slammet i sin handelsträdgård, fick ersättning för sina rättegångskostnader av Göteborgs kommun. Det blev totalt över 600 000 kronor. Det har varit många skogsbränder i Västsverige i sommar. En av de värsta inträffade här i Sandsjöbackaområdet i Kungsbacka kommun. Det tog en hel helg innan brandkåren hade elden under kontroll. Brandområdet låg strax in till E6an, vilket ledde till kilometerlånga bilköer i semestertrafiken. I slutet av sommaren blev det klart att Arendalsvarvet kommer att skäras ner nästan till hälften. Drygt 800 jobb försvinner. Anledningen är fallande oljepriser som slagit hårt mot Arendals satsning på havsteknik. Från att en gång ha haft 5000 anställda blir det nu bara 1100. Flera stora evenemang har vi haft under sommaren. Det största någonsin i Borås var femdagars orienteringen O-ringen som samlade 19 000 deltagare som tävlade i 118 olika klasser. 14 miljoner kronor omsattes under tävlingsdagarna. Det första officiella VM för handikappade pågick under 2 veckor i Göteborg i sommar. 900 aktiva från 39 nationer i hela världen deltog och en lång rad världsrekord slogs. Och i Göteborg avslutades segeltävlingen Tall Ships Race. Hundratalet segelfartyg präglade stan under en vecka. Och höjdpunkten blev en stor segelparad ut ur Göteborg. Och huvudattraktionen var nog den ryska barken Krusenstern som också blev tävlingens totalsegrare. Och så var det där ni sitter och väntar på. Hur det gick med vår andhona, hon som la sina ägg i en blomsterlåda i en ljusgård här i TV-huset. Jo då, det hela slutade lyckligt. Några dagar in på vårt sommaruppehåll kläcktes äggen och under sakkunnig ledning transporterades andfamiljen till Delsjön och släpptes. 8 ungar blev det. Lite av vad som säger tilldraget haver i Västsverige under sommaren. En B-lagsmatch mellan Vinniga och Gautiod från Grästorp nu i helgen har lett till rättsligt efterspel. En av spelarna har polisanmält en motståndare sedan han fått ett knytnävsslag som gjorde honom omtöcknad. Båda inblandade blev utvisade, så rättvisan har i viss mån redan haft sin gång. Vädret fortsätter att vara oroligt. Lågtrycksområdet ligger kvar och även imorgon kan vi vänta en del regnskurar över Västsverige. Lokalt också med åska. Största solchanserna finns vid och nära kusten. Temperaturen ganska måttlig mellan 15 och 17 grader. Vindarna också måttliga och omkring väst. Dagens uppmaning som togs allt för mycket på orden hittar vi i den här banken i Ullared. Ja, vi är tillbaka vid rånet där idag. Sverige behöver fler miljonärer, står det på affischen i fönstret. Men det var knappast den avsikten att det skulle gå till på det här sättet. Bytet blev faktiskt drygt 1 miljon kronor. Och det var säsongens första Västnytt. Vi är tillbaka som vanligt nu i morgonkväll klockan 19:15 här i TV2. God kväll.